18 sekunder kvar, numerärt överläge för Brynäs som vinner pucken efter den tekningen. Nu för Sklenicka, Rödin. Spelar där framför, där är Rödlund och pucken går in! Linus Ölund kvitterar i numerärt överläge för Brynäs efter 5:57. Brynäs täcker bra. Här finns lägen igen. Här kan det bli mål för Ölund! 3-1 för Brynäs i boxplay. 10 sekunder kvar på utvisningen för Malmö. Här är yta för Timmarsson spelar. Och Johan Larsson styr in 2-0 för Brynäs. Eller Ölund är det till och med som styr in. Det är en drömstart för hemmalaget. Och det kvitterar 2-2. Med bara minuten kvar. Brynäs får de här att... Linning som kablar lite grann, öppnar upp det för Linus Ölund. Och det är 2-1 för Brynäs. Viktigt ledningsmål för Gävlelaget. Vivi kollar i pucken, åker på en tuff tackling. Och Eklind tar den. Vivi ger igen och pucken går av Ölund. Linus Ölund, 1-0 Brynäs. Letade efter Noel Gundler. Här kommer ett friläge för Brynäs mål igen. Linus Ölund gör 3-1 för hemmalaget. Här finns det yta. Här har Niklas Danielsson. Spelar in i mitten och det är ett jätteläge. Och det är 1-0 för Brynäs Linus Ölund. Molin och Gundler. Och det är turen i mål. Brynäs tar ledningen tidigt i den här matchen. Där Molin. Ja, Lund. Starkt när han täcker puck. Berglunds styrning i mål! Linus Ölund kvitterar till 4-4. Brynäs är kapp. Så kommer ett läge för Molin och Gunnarsson är med och returen kommer och det var de pucken i mål. Pucken i mål! Brynäs vinner den första matchen! Rudas på blå. Bäddar spelet. Gustafsson lite ut position och pucken i mål! Gustafsson ur position, den studsar i sargen. Och när du säger att Linus Ölund har gjort en bra match, vet du vad han gör då? Han gör mål! Ölund fintar ner Näckjuve. Och det är ryggen på Högberg! Linus Ölund, 1-0 Brynäs! Alsen förlänger, 2-1 läge här. Här är Ölund, Ölund unge, Ölund jag avgör! Linus Ölund! Finalserien är lika på ett sedan Ölund överlistat Linus Söderström efter tre